det är ju störande. Det skakar ordentligt och smäller. Ja, vi ska snart gå hem. Det mullrar och skakar i marken i Stockholm. Vad är det som händer under dina fötter? Och hur bygger man tunnelbana mitt i en storstad? I den här serien får du följa med på en lång resa mot kortare restider och nya resvägar genom Stockholm. Välkommen till Hagastaden. Här jobbar man för fullt med den nya tunnelbanestationen. Och en av uppgångarna, den ligger under det där huset på andra sidan gatan. Idag är det här rummet både rått och grått. Men det är faktiskt exakt här som du kommer att gå ner till tågen i framtiden. Stor skillnad, va? Men kolla på pelarna. Det går att se att det är samma rum. I andra änden av stationen blir det en uppgång rakt in på Karolinska. Och mitt i en trafikerad korsning gräver Bartosz och hans kollegor en 11 meter djup grop. Då behövs en spont. Och spont, det är någon slags vägg som vi bygger i jorden för att kunna schakta på ena sidan av den väggen. Om det finns en sånt här trångt arbetsområde så kan inte vi schakta så pass djupt utan att sponta, för då behöver vi ha schaktslänterna väldigt brett. Om ytterligare 4-5 månader då kan vi se berget och så fortsätter vi med ovanjordssprängningar. Okej, Bartosz, då kommer vi tillbaka senare så får vi se hur det har gått. Jag håller på att vika lite brev för jag ska ut och dela ut information om tillfällig vistelse. Det är till boende som enligt våra prognoser kommer att påverka med buller från våra arbeten. I Meretes jobb ingår mycket kontakt med närboende. Här i Hammarby Sjöstad pågår bygget av station Hammarby kanal. Och det påverkar många i det tätbebyggda området. Jag brukar säga till folk, vi är inte en tyst verksamhet. Vi låter och det är störande. Måste ni verkligen börja klockan 7 på morgonen eller måste ni verkligen hålla på till klockan 22 på kvällen? Och ja, för att komma fram och för att det här inte ska ta en mycket längre tid än vad det kommer att göra, då måste vi använda varje minut. Jag kommer inte in här. Jag har ingen portkod. Idag har vi otur. Så vi får testa nästa kanske och se om det blir bättre där. Ska jag komma in här eller ska vi vara där uppe bara? På andra sidan vattnet i Hammarby kanal letar Mikaela efter ingången till arbetsområdet vid Vintertullen. Tjena! Tjena! Hej! Här ska hon och platschefen gå en miljörond. Sen har vi den här på tredje man. Tillsammans går de igenom om någonting behöver förbättras när det gäller just miljön. Är det några typer av kemikalier som används inom området nu eller har ni några? Ja, vi har dem i den containern. I den? Okej. Men kan vi kolla den också? Oj. Ja, den ska tömmas. Ja, men här behöver vi kanske röjas upp lite. Ja, jo precis. Det här ska vi slänga. Den är till tom? Den är tom. Okej. Så de sköter den hanteringen liksom? Ja, precis. Okej. Ja, vad bra de där. Mm. Så att de... Och här blir sen för allt det där. Okej. I gropen in till Karolinska har man nu kommit ner till en gammal del av nya tunnelbanan. När Karolinska sjukhuset byggdes så bestämde man att det ska byggas en första del av tunnelbanan. Och den var byggd här 2016. Och den delen av biljetthallen vi bygger nu, den kommer att ansluta direkt till den delen som är färdig. Vi kan se en tillfällig vägg som täcker öppningen till den där befintliga delen. I Hammarby Sjöstad provar Merete en ny port. Hej, jag heter Merete. Jag kommer från nya tunnelbanan och skulle gärna vilja in i trapphuset med lite information. Det här är då information om tillfällig vistelse. Och det vi erbjuder är då hotell, lägenhetshotell om det är längre tid, om det är en familj till exempel.
Och sen har vi även kontorsplatser vi kan erbjuda om det är någon som sitter hemma och inte har möjlighet att sitta sig på sitt kontor. Och det är ju väldigt få som egentligen är intresserade av det här. De flesta vill ju helst vara hemma. Så, det var de. Du upplever ljudet mycket kraftigare när du bor nära marken för att du är närmare tunneln. Och ju högre upp du kommer i fastigheten desto bättre blir det. Ja, är man nära när vi spränger, då låter det mycket. Men det går över fort. En tunnelsprängning tar 6-7 sekunder. Och den kan faktiskt höras upp till 1 kilometer bort. Det låter också när man borrar i berget. Det är ett mer ihållande ljud som sprider sig nerifrån berget och upp och in i husen ovanpå. Alla ljud från tunnelbanebygget beräknas före bygget och mäts och följs upp under tiden vi bygger. Och det är om borrningarna låter för mycket så man får det där brevet som Merete delar ut om möjligheter att bo någon annanstans just när det låter som mest. Men beskärningen, de var här för igår. Ja, precis. De tog det här trädet. På arbetsområdet vid Vintertullstorget försöker man så långt det går behålla och skydda träden. Men några träd behövde tas ner. Och nu ligger de här, i parkleken. När vi bygger tunnelbana så är vi i vissa områden tvungna att ta ner träd. Och då försöker vi alltid att hitta en bra lösning så att vi tar tillvara på träden. Och i det här fallet la vi ett träd här så att de här kaninerna här ska kunna knapra på grenarna och få en liten trevligare livsmiljö. Så vi försöker göra så mycket vi kan för att ta tillvara på dem. Det är inte bara människor som reagerar på sprängningar. Så, nu ska jag gå och träffa Magnus och Flisan. Även människans bästa vän kan bli orolig när det mullrar i berget. Flisan är en av de hundar som inte alls gillar när det smäller. Merete har haft kontakt med husse Magnus för att hitta en lösning. Hon är skotträdd precis som många andra hundar. Och då tänkte vi, vad gör vi när det ska smälla nästan varje kväll? Vi hör ibland från hundägare som är oroliga. Och vi ger ju inte tillfällig vistelse för djur. Och då pratade vi med er och så fick jag det här tipset om att koppla smällen till något positivt och ge henne godis. Och när sms:et kom så såg vi till att vara beredda. Har ni missat det någon gång eller? Ja, det är klart att det har vi gjort. Ja. Och då blir ju hon upprörd och undrar vad fara är godiset någonstans. Ja, jag förstår. Ja. Det är ju störande. Det skakar ordentligt och smäller. Men vi får leva med det. 2030 så har vi något jättebra här. Ja, vi ska snart gå hem. I Hagastaden har det blivit dags för sprängning längst ner i gropen. Såg du smällen? Ja, den var lite mesig. Så är det när man bygger mitt i stan och spränger ovan jord. Ska vi inte ta och avsluta det här avsnittet med en riktig smäll? Så här såg det ut i Barkarby när den allra sista biten tunnel sprängdes ut. I nästa avsnitt av Under dina fötter. Köra lastbilar här på Strandvägen, det motsvarar 100 lastbilar per dygn. Om vi nu lägger det istället på promen. Vi åker norrut mot Kungsträdgården kan man säga. Följ oss gärna i sociala medier. Och på nyatunnelbanan.se hittar du alltid den senaste informationen om allt det där som händer under dina fötter.